Hej alla tittare och välkommen till en video där jag ska spela AO Tennis 2 till Nintendo Switch. Och det är ett möte med legendarerna Björn Borg och Stefan Edberg, båda från Sverige. Det här är skapade spelare, vill jag notera för er. För att få tag på de här spelarna så går man in på en avdelning där man kan ladda ner spelare skapade av andra spelare. Och jag tänkte vi ska spela i Båstad. Så vi kör igång här. Och så får vi vänta. Det här kommer ta en stund. Under tiden kan ni se hur handkontrollerna till Nintendo Switch ser ut. Med följande information på skärmen ni ser. Alldeles strax börjar matchen. Och nu över till arenan. Ladies and gentlemen, welcome to this exhibition match. Please put your hands together for the players as they walk out onto the court. Det är Björn Borg som ska serva. Aj då. Jag skulle vara lite mer försiktig. Jag kan säga att den här arenan ser väldigt bra gjort ut och ser ut som typiskt svensk som du ser på några av reklamskyltarna här. En bra start för Björn Borg. Björn Borg börjar serva. Edberg verkar komma in i matchen, ser det ut som. Vi har väldigt mycket folk för att se dessa legendariska svenskar. Björn Borg spurvar. Det blir fault för Björn Borg. Mycket jubel får vi höra efter vad Björn Borg gjorde. Mm.
Oj då, Björn Borg var visst inte vaken där. Ja, nu, vad är det som händer med Björn Borg? Ett spännande match att se dessa två. Och det ser ut att vara en bra miljö den här spelaren har skapat. Lite hus här och där och lite reklam med några kända företag. Edberg ska serva. Herregud, vad är det som händer med Borg? Vi går in direkt in i matchen. Vi tittar inte alltid på de här reprisbilderna. Oj då, nu är Edberg på gång. Bollen är ute. Ja, ja, nu gäller det att fokusera nu, Björn Borg. Vår tids största tennisspelare. Ute. Nu gäller det.
Nej, det här har inte varit så lätt för Björn Borg och i sitt möte mot sin landsman. Det är Edberg som ska serva. Spelarna är beredda och publiken är tysta. Ah. Kanske skulle inte träffa Bolvi där. Det jag gjorde nyligen. Poäng till Borg. ...30-15 står det mellan dem. Det var en konstig kameravinkel. Det där har hänt ett antal gånger när jag spelat. De bara zoomar in när spelen har ett där översidan av nätet. Nu jublas det högt i på läktarna efter att Björn Borg lyckats ta poäng. Dags att serva. Ute, det blir på poäng till Borg. Spelarna på planen efter att ha tagit sin lilla vilostund.
Edberg ska serva. Oj, Edberg ser ut att ha det jobbigt just nu och behöver torka bort allt svett. Det är Edberg som ska serva den här gången. Aj då. Femton står det just nu. Ute. Nej, vad hände med Borg? Ja, det gäller att man är fokuserad här. Man måste styra när man är nära bollen. Oj, oj, oj. Nu börjar Edberg komma igång här. Ja, det där är ju konstigt filmat det där. Filma över nätet. Borg ska serva. Publiken är tyst. Det kommer lite applåder efter det där. Dags för nästa serv. Det är Edberg som ska göra det. Poäng till Borg.
verkar fundersam över sin tennisracket, den där Edberg. Och just nu leder Björn Borg i detta möte. Under tiden så tittar jag lite på statistik innan vi fortsätter. Det har spelats 15 minuter. Spelarna är beredda. Edberg servar. Bollen ute. Gud, nu har Edberg kommit in i matchen här. Herregud. Nu gäller det att fokusera, Björn Borg. Se på reprisen igen. Den här var faktiskt rätt spännande att se. Bara upp i luften och så pang. Sa det bara. Ja, det ser ut att gå bra för Björn Borg. Eller vad tycker ni?
gäller det. Nej, det var inte Borg beredd på. Nu måste Borg börja skärpa sig. Han verkar fundersam över sin tennisrack, den där Edberg. Nu börjar Borg komma ikapp här nu. Han är nära att avancera vidare i ställning. Och där tar han poäng. Ja, vi ser att spelarna är på plats och är beredda. Det är Borg som ska serva. Bollen är ute. Det blir poäng till Edberg. Ja, det är en bra match har vi fått se. Jag undrar hur den slutar. Matchen är slut. Björn Borg vinner mot Stefan Edberg. Ja. Jag passar för växlar namn med andra personer med liknande namn här. Ja. Ja, vi har en vinnare. Det är Björn Borg, vår tiders största tennisspelare, vinner mot sin landsman Stefan Edberg. Jag tackar alla tittare som har sett den här matchen. Hoppas att ni är nöjda och se gärna mina andra videor här på YouTube. Hej då!